Cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V65-ans första avdelning där invändigt. Nummer 1, Without Makeup, mitt i banan 5, Tortellini, längst ut 8, Beyoncé Halo. Galopperar 8, Beyoncé Halo. Då har vi ledningen inne i den första svängen, nummer 5, Tortellini. Leder med nummer 1, Without Makeup, som tvåa, som tredje, nummer 7, Bravo Point Jack. I läget ur den första svängen. Fram i andra spår där bakom nummer 3, Mio Flash. Men det är 5, Tortellini, som leder upp till 500 meters passering halvvarv på kilometertiden. En 13 i underkant. Längre ner invändigt nummer 9, Big Streamline. Med 4 på innerspår här med 1500 meter kvar. Där i andra spår finns nummer 2, Pappa Johnny Silse. Följde sin tur av nummer 4, Barbarossa Brick. Längre ner även nummer 10, Twilight Angel, 6, Nickel Star 6. Liten lucka till nummer 8, Beyoncé Halo. 5, Tortellini, där framme har dämpat tempot och gjort det ordentligt här upp till 1000 meters passering, varvet på 1.18. Leder med nummer 3, Mio Flash, på yttern med varvet kvar. Ryggledaren för nummer 1, Without Makeup, andra ytter 2, Pappa Johnny Silse. Tredje ytter 4, Barbarossa Brick. Längre ner 6, Nicole Star 6. Trea på innerspår, 7, Bravo Point Jack. Följt av nummer 9, Big Streamline, 10, Twilight Angel. Avslutar det gör nummer 8, Beyoncé Halo. Men det är 5, Tortellini, som leder ut på den sista bort till långsidan. Snett på yttern, 3, Mio Flash. Vi har 2, Pappa Johnny Silse där bakom. I rygg på ledaren där finns nummer 1, Without Makeup. Det är läget in i den sista svängen ut i andra spår då, nummer 1, Without Makeup. Det är bakom nummer 3, Mio Flash. Galopperar ledande nummer 5, Tortellini. Då har vi övertag för nummer 3, Mio Flash, skuggad av nummer 1, Without Makeup, som är på gång nu via tredje. Galopp för nummer 7, Bravo Point Jack. 3, Mio Flash, mitt i banan 1, Without Makeup, som provar att gå i närkamp. Allt jämt är framme nummer 3, Mio Flash, som har greppet om det här. Det bakom finns nummer 1, Without Makeup, likaså nummer 2, Pappa Johnny Silse. Men den nummer 3, Mio Flash. Diskvalificerad nummer 5, Tortellini. 65-1, Anderssons hästsports lärlingsseriefinal, avdelning 1. Här segrade nummer 3, Mio Flash, och Espen A. Kie. 2, nummer 1, Without Makeup, och 3, nummer 4, Barbarossa Brick. Ordningsföljden 3, 1 och 4. Mio Flash är uppfödd av Ann-Charlotte Arnesson, som äger tillsammans med Björn Haglund. Claes Eskilsson tränar och Espen A. Kie körde till segern. Segertiden 17.02. Hederspris till segrande häst, körsvän och ägare. Ja, det var en fin insats av Claes Eskilssons Mio Flash, understödd av Espen Kie idag. Som vinner innan det är klart. Väldigt, väldigt enkelt. Grattis till segern, Espen. Tack så mycket. Okej, ska vi ta det från början? Vad tänkte du? Nej, jag tänkte felfri start och fick ta det lite därefter. För jag trodde väl på förhand att det skulle bli det döden. Så det, jag har fått besked av Claes att jag skulle köra en lugn döden som det blev. Så det blev exakt som vi sa det skulle bli. Så var det väldigt enkelt till slut, du? Ja, det var mycket kräfter kvar också. Ja, den kan tjäna fina pengar den här. Det enda dramatiska ifrån sidan i alla fall, Espen, det var 300 kvar ungefär när du hade den här invändigt som galopperade också. Så kom också Without Makeup utvändigt. Vad kan du berätta om den situationen? Ja, men det, när Kevin drar in på säkerhetsspåret där sånt, så
så kommer den i ryggledaren där som fort emellan när jag är på väg ner samtidigt med han, och då blir det lite trångt, men det är aldrig någon kontakt eller någonting. Jag flyttar ut när de har benen där, sånt, så det borde inte vara något problem där. Kände du som att du tappade någon fart eller var det lugnt? Ja, det kändes kanske som att jag tappade lite fart, men han drog igång igen, så det var ingen fara också. Härligt Espen, stort grattis till segern. Tackar. Espen Ski som vinner med Mio Flash alltså. Och på plats har vi? Ägare, uppfödare. Exakt, och du värmer lite extra. Ja, det här är otroligt roligt. Vi är dessutom här på vinnarbord sen han vann sist där, när han vann breddlopp med Björn här. Vilken kväll. Ja, det är jätteroligt. Vad kände ni under loppet idag? Alltså jag var supernervös, men hästen är ju helt fantastisk och kusken gjorde ju allt rätt och bara låg cool där i döden. Så. Verkligen. Ska vi applådera segerreflingen? Ja. Grattis. Tack. Segerreflering får vi av Mio Flash och Espen A. Schick.